Hej, Niklas från Hemma Olof här. Jag tänkte ta och uppdatera hur det har gått med vårt lilla VPD-experiment. Om vi kikar här så kan vi se att det har blivit en väldigt, väldigt stor skillnad. Detta är exakt samma kod som såldes den 17.10. Och det vi kunde konstatera då, det var att vi hade en 35% relativ fuktighet i luften och en 22 grader i temperaturen. Vilket då var alldeles, alldeles för lågt. Så det vi skulle göra då för att försöka se om det blev någon skillnad, det var att vi satte på de här små husen, de här små locken. För att då öka fuktigheten lokalt för hetvatten och plantorna. Och det vi kan se nu här är att det har blivit en enorm skillnad. Om vi kommer in lite närmare ska vi se. Så att här har vi ju sådde vid exakt samma tillfälle, den här och jämfört mot den där. Så att vi kan ju absolut entydigt säga att den relativa fuktigheten påverkar tillväxten väldigt, väldigt mycket. Framförallt när de är så här små, där det är extra, extra känsligt. Så att när de är små så vill vi i alla fall ha en relativ fuktighet runt 80-85% åtminstone för att det ska funka. Nu är tyvärr vår hygrometer lite dålig så att vi har inte riktigt fått några bra värden här i, men vi ska försöka fixa det så att vi verkligen kan läsa av det i framtida experiment ordentligt. Så det vi tänkte göra nu här bara för att fortsätta det här experimentet, det är dels då att se om vi kan få de här att återhämta sig. Så att om vi gör sådär, sådär och sådär, kommer de att bli bättre. Och likväl då att då vill vi också se hur länge vi kommer behöva, eller hur länge vi kan köra dem i sådana här utan att de börjar växa ur. Så vi har gjort lite större variant där som vi tänkte sätta. Bara ett litet hål här uppe också för ventilationen. Och bara för att se då hur pass stor skillnad det kommer göra. Det kommer då jämföra mot det andra experimentet som vi har här borta. Så jag tänkte vi då fortsätta dem, låta dem bara fortsätta kvar i den här lilla och se hur pass mycket de kommer växa ur den. Och de här tänkte vi bara lämna och se vad som händer långsiktigt. Det kan ju vara som så att de teoretiskt sett återhämtar sig och kommer i kapp om några veckor. Jag tvivlar ju absolut på det, men även här ser man då en jättestor skillnad i tillväxten på det. Så att det man kan verkligen konstatera är att använda någon typ av sånt här litet hus vid frösådd, även när du så direkt som i en Harvey här, är absolut att rekommendera. Vad som är viktigt att tänka på är att man inte bara ska dra loss den det första man gör nu om den växer ut, utan de måste gradvis vänja sig. Så att hellre att man försöker öka ventilationen på något sätt, göra fler hål eller liknande så att man gradvis vänjer dem vid den utemiljön. När växterna är större så klarar de torrare klimat även om du har det inomhus i en lägenhet. Så att jag tänker att vi kör detta i ett par veckor till och sen rapporterar vi tillbaka. Så att om ni har några kommentarer så ställ dem jättegärna i fältet. Det ska vi göra.